Brukar du skriva upp vad du inte ska köpa i affären? Idag ska jag inte köpa papaya, äppelcidervinäger, pizza med ananas, kruskakli. Det skulle väl kännas hur dumt som helst. Du skulle slösa bort din tid och energi helt i onödan. Och förmodligen inte få hem rätt saker. Ändå är det precis så här vi gör hela tiden. Vi fokuserar på vad vi inte vill istället för på vad vi vill. Känner du igen dig? Jag ska inte stressa, jag ska inte äta godis, jag ska inte bli irriterad. Men hjärnan förstår inte det där lilla ordet, inte. Istället hör hjärnan stressa, äta godis, bli irriterad. Det är jättesvårt att snabbt rita en person som inte tar en kopp kaffe. Prova får du se. Genom att istället fokusera på vad vi vill så ökar chansen att vi når våra mål. Du kan testa en dag att låta bli att använda ordet inte. Lägg en 10-krona i en burk för varje och unna dig något gott i slutet av dagen. Det kanske blir fattiga riddare, eller en lyxmiddag, eller en Tesla. Fast det tror jag inte. Inte.